Hej! Det är på dagens agenda har vi effekt. Och så ska jag räkna exempel 5-10. Jag kommer lösa det på ett lite annat sätt än det man gör i boken. Exempel 5-10 finns ju på sidan 157. Sen kommer vi till verkningsgrad. Så det är ganska grundläggande områden idag. Så vad är då effekt för någonting? Kan vi börja med bokstaven för storheten? Effekt skriver vi som P. Och jag tror det står för power. Men jag vet faktiskt inte. Det spelar inte så stor roll. Vi definierar i alla fall effekt som skillnaden i energi över skillnaden i tid. Det är alltså vi arbete. Så arbete över tid. Effekt. Och anledningen till att man vill ha med den här tidsenheten här är för att det är svårt att beskriva olika saker annars. Ja, hur mycket... Ja, hur bra är ett nätaggregat i datorn eller hur bra är olika batterier? Kan man beskriva det med effekt? Det vill säga hur mycket energi de kan ut på en viss tid. Ett batteri kan man också beskriva med hur mycket energi den faktiskt har. Men också hur mycket energi den kan ge ut på en viss tid då. Ja, det är lite om därför effekt finns. Så låt säga då att vi har en glödlampa och vill beskriva den. Det går inte att säga hur mycket energi glödlampan har, för det beror på hur länge man har den på. Eller hur mycket energi den kan ge. Det beror ju på den elektriska energin som kommer in i glödlampan när man ska tända den. Så då finns ett fiffigt mått att beskriva hur mycket energi den kan ge ut på tid. Eller hur mycket den drar då i någon mening, va? Problemet med glödlampor är att de har ganska låg verkningsgrad, men det kommer vi komma till senare. Så lite för att motivera varför storheten effekt finns. Enheten för effekt beskriver vi med W, och det säger vi watt. Och det kommer från en brittisk fysiker som heter Watt i efternamn. Det skrivs väl så, men vi brukar säga watt på engelska, men vi kan väl säga watt om vi vill det också. Om man uttalar det på ett bra sätt så att det inte låter som WH. Jag vet inte exakt skillnaden, men det kan vi säkert fråga vad det är engelsk lär. Och nu lite problemet här då. Är att vi säger ju att arbete. Det betecknar vi med storheten W. En effekt. Enhet. För effekt. Är, eller betecknas som W också. Så arbete är storheten W med enhet newtonmeter eller joule. Och enheten för effekt är watt. Så det är liksom samma bokstav här, det kommer strula till det lite. Men ja, om vet man bara vad man håller på med så brukar det inte vara några problem alls. Men det kan vara lite jobbigare i början bara. Så då. Då går vi till punkt 2. Och tittar på exempel 5-10. Ska vi läsa här i boken. Vad det står här. Istället för att läsa så kan jag väl visa boken också. Ser vi här, jag har ju säkert boken i handen med. Hur stor effekt krävs för att köra upp för norrsidan av Hallandsåsen i 120 km per timme. Motorvägen lutar ungefär 6 grader och bilen väger 1500 kg. Och när vi tittar på effekt då så vill vi veta skillnaden energi över tid. Det är någon mening det vi vill ha. Vi vet ju inte hur lång Hallandsåsen är eller hur långt upp det är då. Men då väljer vi en viss tidsenhet att räkna på. Vi kan välja att tiden är en sekund eller vad som helst. Men ja, de har varit lite fiffiga här nu för de har valt att tiden ska vara 60 sekunder. Och anledningen till att de har valt det är för att om man kör 120 km i timmen i 60 sekunder så kommer man ha kommit 2000 meter. Det är det de har valt då. Och det kan ju vara ganska svårt att se det innan, men ja. Det är för att kunna få ut ett räkneexempel så vi kan få ut höjden. Va? Annars är det svårt att få ut den. Vi kan ju också välja en sekund, men det kan bli lite jobbigare då. För vi kommer inte så himla långt på en sekund. Då kan det hända att den här
sträckan vi åker blir lite mindre. Effekten kommer ju bli samma dock. Effekten är ju samma för en sekund som den är för 60 sekunder då. Men man kan välja en tid här. Det är ett väldigt fiffigt sätt de löser det på då. Ja, och då vill vi veta skillnaden i höjden. Och det är för att vi vill titta på skillnaden i lägesenergi. Skillnaden i lägesenergi mellan två punkter beror ju bara på höjden då. Av massan såklart. Men det är höjden som är relevant, inte hur långt vi åker. Så får vi skillnaden i lägesenergi, räknar vi ut till det. Och så tar vi det svaret över 60 sekunder för att få ut en effekt. Skillnad i lägesenergi i täljaren. Och i nämnaren har vi skillnaden i tid. Så hur lång tid det tar. Då valde de 60 sekunder då. För att de också har kört 2000 meter. Men det spelar ingen roll vilken tid vi väljer här egentligen då. Men de har varit lite fiffiga här. Tyckte det var ganska smart. Så nu tänkte jag väl inte förklara det exemplet mer. De har beskrivit ganska bra hur man gör det, förutom varför de just valde 60 sekunder då. Den kan väl visa kanske hur man har tänkt då. Vi har 120 km per timme. Så delar vi det på 3,6. Då vet vi att vi får ut som svar 33,333. Väldigt många 3 meter per sekund då. Så vet vi att 33,333, väldigt många 3 som är hastigheten, där får jag tänka här. S är lika med V gånger T. Så då har vi hastigheten, ja, gånger tiden. 60, det är lika med 2000. Så V gånger T är lika med S. Det var så de fick fram den. Det om det. Nu ska vi visa hur man kan lösa den på ett annat sätt. Man måste inte använda skillnad i lägesenergi. Men man kan göra det. Det är nog det fiffigaste sättet tror jag. Men för att försöka motivera lite andra formler vi har. Så kan man visa att det går att lösa många uppgifter på olika sätt. Så det är väl uppskattat. Då lägger vi bort det pappret ett tag. Så då är vi fortfarande på det här exemplet. Vi skulle ju kunna se det som så här då. Vi väljer samma sträcka som de har, det vill säga under samma tid, 60 sekunder. Och så tänker vi oss att det är en backe här. Nu överdriver jag lutningen här väldigt mycket, för den lutar inte så mycket. Och så säger vi att det är 6 grader här då. Ja, men det är det ju inte. Men om man överdriver så är det lättare att se hur saker ser ut. Här någonstans kommer bilen befinna sig. Jag bestämmer att bilen finns här. Och då kommer vi ha en tyngdkraft ner hit. Så. Och den vet vi storleken på. För vi definierar ju tyngdkraft som massan gånger tyngdaccelerationen. Och massan på bilen är känd. Och tyngdaccelerationen är känd. Så då vet vi hur stor den är. Men vi vill ju titta vad som händer i den här riktningen. Och varför vill vi göra det? Jo, för att definitionen av arbete är, va? Arbetet är ju lika med kraft gånger sträcka. Men det gäller ju bara om de här har samma riktning. Den sträckan vi ska åka upp för den här backen. Så om vi komposantuppdelar den här kraften. Så drar vi ner en kraft så och en kraft så. Den plus den är lika med den. Inte längden nu, utan den vektorn plus den vektorn är lika med den. Så det är alltså samma krafter. Så om vi låtsas att den inte finns. Så kan vi istället tänka att det finns en kraft så och en kraft så. Då har vi en kraft dit och en kraft dit. Och vektorer får vi flytta som vi vill. Så jag väljer att flytta den vektorn hit. För det är ju här den faktiskt är då. Eftersom bilen är här. Då lägger vi den där. Men det kan vara fiffigt att rita upp triangeln då. Så man fattar vad som händer. Och så har vi ju bestämt att komposantuppdelningen ska vara 90 grader. Vi gör det på ett sånt sätt att det blir 90 grader. Med lite geometri så kan man visa att den där vinkeln här också är 6 grader. Så. Och eftersom bilen inte faller igenom Hallandsåsen eller börjar flyga från Hallandsåsens motorväg så måste den kraften neråt där vara lika stor som normalkraften upp här. Vi kan väl rita den också. Så. Och nu vet vi att bilen åker med konstant hastighet, 120 km i timmen. Om den åker med konstant hastighet, då vet vi att den resulterande kraften är noll. För det säger ju Newtons andra lag, va? Den kan vara bra för att förstå vad som händer. Man kan säkert använda någon annan av Newtons lagar också. Men den här funkar alldeles utmärkt. För att om man åker med konstant hastighet. Då är ju accelerationen där.
Den är ju lika med noll. Och om den är noll, då måste den också vara noll. För noll gånger någonting är noll. Alltså måste kraften som är den här komponenten från tyngdkraften som drar bilen neråt. Då måste det finnas en lika stor kraft uppåt. Då åker vi med konstant hastighet. Och den kraften är alltså lika stor som den. De är bara olika riktade. Så vi ser till att räkna ut den kraften. Det vill säga den som är här. Vi kan kalla den, vi gör sådär. Fs. Och så kallar vi den Fs. Och den här Fs, för det är samma kraft. Och enligt definitionen av sinus så är sinus 6 grader lika med motstående genom hypotenusan som är mg. Och ur detta då så får vi att mg sinus 6 grader lika med fs. Det är alltså kraften i den här riktningen. Och då vet vi att då måste vi ha en lika stor, bilen måste ha en lika stor kraft för att kunna utföra arbete uppåt då. Det är väl egentligen bränslet som utför arbetet kan man säga, eller bilens motor, eller hur man nu vill se det. Så att vi tar den här biten, den kraften. Den har samma riktning som sträckan uppåt. Så stoppar vi bara in den i den formen. Då har vi mg sinus 6 grader gånger sträckan som var 2000. Och då får vi ut arbetet. Men vi vill ju ha effekten, va? Och som exemplet innan visar så fick vi fram de här 2000 meterna för att vi åker 120 km i timmen. För att vi gör det under 60 sekunder. Så vi delar allt det här på 60 då. Får vi mg sinus 6 grader gånger 2000 genom 60. Lika med arbetet genom 60 som är samma som effekten då. Eftersom det är ändringen i energi över ändringen i tid. Så nu är det bara att knappa in det här på miniräknaren. Då ska vi väl göra det. Jag vill använda den här. Ska vi se här. Bilens massa. 1500. Gånger tyngdaccelerationen. Gånger sinus 6 grader. Men kom på. Jag vet inte om jag är inställd på grader här. Vi får kolla. Ska vi till mode. Nej, det var det inte. Det var radian här. Då byter vi till grader. Sådär. Gånger 2000. För det är så lång sträcka. Och så delat på 60. Så. Får vi ut 51323. Så kan vi tänka till lite på värdesiffror och lite såna här grejer. Ja. Vad hade vi för värdesiffror egentligen? Ja. Hade väl 120 km i timmen, det är väl 2 då. Så det är väl fiffigt att svara med 2. 120. Det är ju 2 eller 3. Då tar vi 2. Bestämmer att det är 2 värdesiffror från denna. Då får vi 51323 lika med 51000. Som är lika med 51 kilo watt. Så. Och det var samma svar som vi fick i boken här. 51 kilo watt. Ja. Det är väl det. Fiffigt, va? Man kan räkna ut på lite olika sätt. Men du märker att det här är kanske svårare eller så. Det kräver ju mer beräkningar i alla fall. Men det kan vara bra att se att det går ju på olika sätt också. Så att inte alla uppgifter bara går att lösa på ett sätt. Det kan vara fiffigt. Då går vi till punkt 3. Då ska vi tala om verkningsgrad. Det är inte så mycket att säga om det egentligen. Mer än kanske förklara vad det är. Men vi börjar väl med definitionen. Skriver man det som något sånt här konstigt N kan man skriva. Bara det inte ser ut som ett N. Så säger vi att den är skillnaden i en energi delat på skillnaden i en annan energi. Och frågan är då vilken energi som är vilken. Nu kommer jag inte ihåg vilken, så får jag kolla i boken här. Just det. Vi kallar nyttig.
nyttig genom tillförd. Och man kan tänka att det här är samma som en andel då. Här har vi en energi, lagt på en energi och så får vi bara ut ett tal då. Och den energin som är nyttig, det vill säga den vi vill ha, den är ju alltid mindre än eller lika med den vi tillför, för vi kan ju inte skapa energi. Så om vi tillför energi till någonting så kan det aldrig komma ut mer. Så den här biten är alltid större än den. Ja, det är väl det. Sen kan man också skriva om den här som nyttig effekt genom tillförd effekt. Så. Och varför kan man göra den omskrivningen då? Jo, det är för att effekten är ju egentligen då någon typ av energi per tid. Kallar den E1 genom en annan energi på samma tid. Nej, nu blir det konstigt. Nej, glöm det. Jag är fel, jag har inte tänkt igenom det här innan så släpp det. Vi kan göra så här. Så jag kan säkert visa det här på tavlan. Det är inget konstigt i alla fall. Det är helt enkelt för att de här kommer ta ut varandra på något sätt. Så att det blir samma sak. Men vi tror på det i alla fall. Ja, det är så här vi beskriver verkningsgrad i alla fall. Och man kan, det är alltså hur mycket som blir det vi vill att det ska bli. Vi har en liten tabell här i boken. Jag säger om någon verkningsgrad för glödlampa. Lite lysrör och olika saker. Det är egentligen svårt att veta vad man menar här. För man vet inte riktigt vad man vill ha ut. Men vad som kan vara bra att veta är att värme är väldigt, väldigt lätt att få. Så att om vi tittar på den här elelementen så ser man att verkningsgraden är 100%. Och den är väl inte riktigt 100 men så när som. Så att man från elektrisk energi så kan vi skapa värmeenergi. Och det är det vi vill få. Och det är väldigt enkelt att få värmeenergi. Anledningen till att verkningsgraden på glödlampan är så låg är för att vi vill ju få ljusenergi på något sätt. Men det mesta blir faktiskt värme. Så att då är verkningsgraden på glödlampan väldigt låg. Så den fungerar ju lite som ett elelement. För det mesta faktiskt. Och så ger den lite ljus också. Så det är ju käckt. Så för att bedöma verkningsgraden så måste man fokusera på vad man vill ha. Om vi tittar på vindkraftverk här. Så vill ju vi att den energin som finns i vinden, den rörelseenergin, vi vill att den ska bli elektrisk energi. Men all den energin kan inte bli det, för det är friktion och massa andra saker. Som gör att den blir lägre. Samma med kärnkraftverk då. Vill ha elektrisk energi, men vi får mest värme. Ja, det gäller för bilmotor också. Vill ha mekanisk energi. På ett eller annat sätt, att vi roterar och får rörelseenergi på bilen. Men det mesta blir ändå värme. Så det är väl det för den här veckan. Tack för att du lyssnade.